klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångorna på, släppa stressfri dag. Bastubröder, evig sång glöder, 100 grader noja.